God morgon allihopa. Hjärtligt välkomna till fredagsfrukost i Creative. Just idag är det en extra bra fredagsfrukost, för det är dessutom en forskarfrukost. Och vi kommer så småningom att få träffa professor Lars Hultman. Jag ska introducera dig lite närmare så småningom. Men först så har jag lite andra announcements naturligtvis. I en workshop som vi hade på universitetet förra veckan. Vi jobbar ju väldigt mycket här i Creative för att få studenter och näringsliv att träffas. Och för att få hit studenterna så var vi på Creative, hade en workshop, pratade med dem, lyssnade mycket till vad de ville och tyckte. Och fyra stycken vann varsin Raspberry Pi respektive presentkort på Hemköp för de som inte är intresserade av datorer. Finns ju konstigt nog sådana studenter också. Så vi får väl ge en applåd till dem som inte är här. Sara Hansson, Emma Ahlström, Andrej Verem och Hampus Wiklund. Men nu är det ju dags för dagens huvudtalare. Lite extra kul är det att ha dig här idag, Lars. Du är som sagt professor i tunnfilmsfysik vid Linköpings universitet. Men större delen av tiden är du vd för stiftelsen. Strategisk forskning. Ja. Hallå, testing. Yes. Vi censurerar, ja, men jag kör så här. Ni hör ändå. Jag ska inte prata så länge. Du kommer att prata först ur ett Linköpingsperspektiv och sedan ur ett nationellt perspektiv när det gäller innovation. Så kom EU-kommissionens senaste rapport Innovation Union Scoreboard, och den visade att Sverige som vanligt är det av de europeiska länderna som ligger längst fram när det gäller innovation. Och då har de analyserat hela 25 indikatorer när det gäller forsknings- och innovationsprocessen. Och det kommer att tangera, eller hur? Ja, visst. Varsågod. God morgon, tack så mycket för möjligheten att komma hit och tala om forskning för Sveriges konkurrenskraft. Det här perspektivet som bilden visar nu, det är från Vallamassivet sett in över campus. Min kollega professor Jens Birk har tagit bilden. Så hur får vi forskning till tillämpning? Och i den delen då gör forskningen till strategisk. Jag har en bakgrund som YT-teknolog. 1980 var jag antagen, och sen har jag drivit upp en grupp tunnfilmsfysik vid Linköpings universitet. Jag är också gästforskare i Champaign-Urbana, Illinois. Och sen två år tillbaka är jag vd för stiftelsen strategisk forskning. Det innebär att jag är tjänstledig från professuren i Linköping. Tunnfilmsgruppen har sina rötter med Hans Hentzell, Jan Eriksson, grön på mitten av 80-talet. Och jag har drivit gruppen sedan 97, och den är nu uppe i 60-talet personer. Och det finns ju en del intressanta begrepp här, alltså kritisk massa. Hur stor behöver en grupp vara? Svaret är säkert mer än 10 personer. Man måste ha en viss bredd och man måste ha en viss tid på sig att arbeta in kontakter för att kunna till slut föra ut forskningen, att det finns någon att prata med. Vi har då över åren haft också ett sätt att arbeta där vi har gjort spin-offs eller spin-outs, där personer har skapat sitt företag men också lämnat gruppen. Och då har vi då det som idag heter Ion Bond, som var Tixon. Sinfim Electronics har sin grund mycket i tunnfilmsgruppen, men också flera grupper från IFM. Impact Coatings, grundat av Henrik Ljungkrans, min första doktorand. Det finns i Valbäcks industripark, vet ni, ESS Coating Facility, jag ska återkomma till den. N-Works är ett litet konsultföretag som jag driver tillsammans med Jens Birk kring neutronforskning. Och sen Chemfield Ion Sputtering, idag såld till ett tyskt företag, men fick en väldigt fin patentportfölj med sig. 60-talet doktorer sen start, och jag tycker att
En examinerad teknisk doktor är nog den bästa tekniköverföringen som finns ute i samhället när de går i befattning. Vi har haft flera industridoktorandsamarbeten då med Sandvik, Seco Tools, ABB, SKF, SP-institutet och också ESS. Ni vet ju den fantastiska framgången då för Impact Coatings. De har lanserat ett stort antal produkter och de har gör då god kundnytta då med effektiv fysisk vakuumförångning och att de erbjuder hela konceptet, både recept och maskiner och support. Material är då strategiska. Man kan lägga en strategisk aspekt på själva materialet för att allting som vi använder tekniskt eller omkring oss bygger på ett material. All energihantering står och hänger på att ett material finns där och fungerar effektivt. Men det är också en poäng i att det finns ett stort antal potentiella material. Och tittar man på det, man kan se Nobelpris, så kommer det för att man upptäckt ett nytt material. Hoppsan, varför tänkte vi inte på att det här materialet fanns? Jo, men det finns ju när man letar efter eller ser det. Det finns också väldigt mycket utveckling av material. Och material är utvecklade över mänsklighetens historia rätt så mycket efter trial and error. Och nu finns ju då beräkningsmetoder och kunskaper att se in i material så att man kan designa eller re-engineer materials på ett nytt sätt. Och det här är då några exempel som mest har att göra med att det är en yta som är förädlad. Så man har alltså ett strukturellt material som det här bordet. Men det jag egentligen tog på det var lacken ovanpå. Det är alltså ett funktionellt material som ger ytan en egenskap som gör att det finns en bärighet i det strukturella men en funktion i ytbehandlingen. Och då har man då ytbeläggningar på verktyg för att de ska skära bättre eller lägre friktion. Ytbelagda kulor inne i SKFs kullager till exempel. Forskningsfilosofin som är investerad då i Linköping är då att göra grundforskning. För vem annars ska göra det om inte en universitetsgrupp? Tillämpad forskning och utveckling gör ju företagen väldigt bra. De har otroligt bra labb och kunskap för det. Men för den här grundforskningen då ska man ju välja ut ett objekt att studera eller för oss ett material. Och av alla esoteriska material som man skulle kunna studera och skriva papers på så väljer vi material och gör samma typ av studier med material som är intressanta för en tillämpning eller för ett företag. Så då väljer vi modellsystem eller egenskaper som intresserar industrin. Och sen i den här tetrahedern, så någonstans här inne så finns ett material. Men vi betraktar det från hur man gör syntes, hur man modellerar det med datorberäkningar, vilka egenskaper kan man bestämma. Och det här kopplat sen också till vilken struktur och sammansättning har materialet. Och en materialforskningsenhet av styrka, och det finns ett antal sådana i Sverige, flera lärosäten, de arbetar typiskt de framgångsrika efter det här konceptet. Och det innebär att då måste man ha expertis i varje av de här noderna. Och då kan ni se redan här att nu växer ju gruppen. Nu kanske inte 10 personer räcker, så man måste ha en viss styrka i numerär för att ha den här bredden på kompetens. Ska vi titta på materialen, och då har vi då investerat, det här var det sista jag köpte som aktiv forskare, elektronmikroskopet som står inne i Ångströmhuset, som står borta vid Orion. Ni har ju säkert sett det vid idrottsarenan. Eller man kan säga att idrottsarenan är intill Ångströmhuset, för det är ett sånt landmärke. Här är under konstruktionen och det är titanplåt som man har lagt på. Titan är väldigt motståndskraftigt, det kommer att stå i 100 år, det har vi en spes på. Det är också ett material vi forskar mycket på. Och sen heter modellerna mikroskop också titan, så allting faller på plats. Svensk industri har också varit och tittat på den här sajten och man har inspirerats och köper nu. Ett företag åtminstone köper det här mikroskopet för att själv ha det en strategisk resurs i deras materialutveckling. Så här ser det ut inuti. Vi tar inte så många studiebesök. Vi kan ta en del om det är i ordnade form, men det är egentligen ett labb. Och det är inte byggt för att ha personer som rör sig mer än den som sitter vid spakarna och tittar på ett objekt. Så det finns inte mycket utrymme. Man kan komma in kanske 10 personer i taget. Då står det då en pjäs på en 3-4 meter. Och det behöver vara så för att kunna styra och fokusera elektroner som rusar där med 300 kilovolts energi. Vilket då är relativistiska hastigheter, det är nästan uppe i ljushastigheten på de här elektronerna. Som då ska kunna ha en sån energi för att kunna se igenom lite tjocka material. Det är också ett speciellt instrument. Prislistan är ungefär 50 miljoner kronor innan man förhandlar. Och då är det
speciellt för att det har tagit bort bildfel. Och ni känner till det här debaklet om Hubble-teleskopet som skickades upp. Och sen så skickades bilderna ner och de var då suddigare än man kunde se kanske med en eget teleskop på jorden eller en fältkikare. Ja, och sen så frågar man varför blev det så här? Ja, då visar det sig att det är en stor glaslins och den var slipad väldigt perfekt då på jorden i en vagga. Man hade polerat den. Men det finns ju en gravitation, så att gravitationen drog i glaset så att den poleras som en perfekt lins. Om man skickar upp den i rymden och tar bort gravitationen så återtar den sin form den skulle vilja ha utan gravitation. Och då, alltså rent ironiskt, så blir det ett bildfel då. Och när man förstod det, det gick ju fort, men tyvärr för sent, så kunde man ju korrigera då och få en sån här krisp bild då. Så man har egentligen en, man lägger på en matematisk formel då för att korrigera för det sfäriska felet som var. Elektronmikroskop har samma problem. Och när man ska titta på en kant här av en kiselkristall, ett wafer, så ser man att det finns några atomer här, atomrader. Men om man korrigerar så kan man se samma bild då lite skarpare. Och det har vi använt för att titta på diverse material, inklusive det som var så populärt och är fortfarande, kvasikristaller, som har fantastiska symmetrier som egentligen inte går ihop. En femfaldig symmetri kan egentligen inte fylla rummet, så att det är ingen riktig kristall, därför heter det en kvasikristall. Alltså symmetriska operationer kan man ju ha 3, 4, 6, men inte 5. Men där man hittar ju pentagoner, här har vi en, men de upprepar sig inte i något regelbundet mönster. Vi hade då Nobelpristagaren Dan Scherstman på besök. Han fick ju Nobelpris för att ha upptäckt kvasikristaller. Vi har tittat på hans material, och egentligen vi har tunna filmer av det här. Och kan då bekräfta det han hade sett med den tidens, på hans tid, sämre mikroskop. Och det som är väsentligt här är att det är 0,6 ångström. Och ni vet att atomer är ju större än en ångström. Så vad vi gör är att vi egentligen ser emellan atomerna allt här som är svart. Och det är väl bra att det finns tomrum mellan atomerna, det ska det göra i kristaller. Men det kan vi se. Så det här blir då att kunna se in i ett material blir i sig en strategisk faktor. Därför som Sandvik och andra företag, Nippon Steel, investerar i elektronmikroskop av den här typen. Just. Så det finns alltså oöverträffade möjligheter att avbilda, och det finns i Linköping. Man kan, om man inte har elektroner, så kan man avbilda med synkrotronljus. Det är alltså röntgen och ännu mer energirik strålning på MaxLab. Och det som man sen planerar för då, det här European Spallation Source, där man slår ut neutroner och får neutronstrålar som kan avbilda material. Och de här vänder sig till olika domäner av material. Och då har vi då att det här byggs. Maxringen 4 är klar, och det här är då en modell för hur det kommer att se ut då för ISS. Kanske klart om 5 år. Och det kommer att bli världens bästa neutronkälla. Mycket ljusare än de som finns i världen. Och att man investerar rejält mycket i svensk infrastruktur. Det här är väsentligt, för det ger Sverige politisk förhandlingskraft mot utlandet. Men då behöver man då kunna detektera de här neutronerna. När man har gått igenom ett material och avlänkas lite för att kunna fokusera dem, så behöver man detektorer. Och tekniken idag är att använda en isotop av helium, isotopen 3 helium. Och den bildas genom att tritium som finns i kärnvapen sönderfaller. Det är goda nyheter om man inte tycker om kärnvapen, för det innebär att de vi har nu, eller vi, men man, som finns i USA och Ryssland, de kommer att ta slut om man inte fyller på med nytt tritium. Men det finns mycket fredsförhandlingar, och det innebär att lagren av kärnvapen är faktiskt lägre idag. Sen har vi också Homeland Security-problematiken, där man behöver mer neutrondetektorer för att kunna detektera om det är klyvbart material som förs över flygplatser och in i hamnar. Och det innebär att Amerika lägger rabarber på allt sitt helium-3. Och Ryssland gör det möjligen, men vill sälja en del. Men vi tycker inte ISS är en pålitlig leverantör. Så man måste alltså hitta ett alternativ till helium-3 för att detektera neutroner för att kunna bygga ISS. Och det alternativ man har tittat på då, det är att ta bor, som det finns gott om på jorden. 20% av allt det boret är en isotop som heter bor-10.
Och det är inte radioaktivt. Och kommer inte från klyvbart material heller. Det har 70% av effektiviteten av helium-3. Så att det är ett bra alternativ. Men nu är bor väldigt reaktivt, så att det kommer att oxidera, och får man in syre så slutar det absorbera neutroner. Man kan inte använda som detektor. Så då måste man binda boret med någonting annat som gör att det inte oxiderar, och det är med kol. Borkarbid är okej. Och det har utvecklats då av vår grupp tillsammans med ESS, där man då belägger rack då av aluminiumplattor som sen neutronerna får gå igenom och kan detekteras i en array här. Så att vad man gör i Varbergs industripark, det är bland annat då att belägga folier, kanske är stora som en matkniv, av aluminiumplattor som sen ska byggas in i de här racken. Och sen kommer racken att sättas ihop så att det blir som hela, som en skorsvägg då. Det är en detektor, och sen ska man ha flera detektorer. Man ska alltså ha tusentals kvadratmeter med ytbelagd borkarbid. Och det här är då också ett exempel på, från grundforskning till patent och sen till industri, så har det egentligen gått på 2 år. Och det är en framgångssaga naturligtvis. Det brukar inte gå så fort. Men om allting faller på plats, om man berättar om det man gör, man säkrar patent, så går det att industrialisera. Och det går att göra det i Sverige. Det här är från invigningen då 7 november 2014. Det här är vad Korren skrev. Det här systemet står i Linköpingslabbet då, och en större, eller en industrialisering av det systemet är också det som står då på ESS i Valbäcks. Så det här är ju då exempel på strategisk forskning. Nu tänker jag byta spår lite grann och gå från finansiärens sida. Och då har vi Stiftelsen för strategisk forskning. Hur agerar den stiftelsen i det man då ska betrakta som kanske den mest kraftfulla perioden av förändring i mänsklighetens historia? Det är ett pretentiöst påstående, men jag tror att det är sant. Jag hoppas att vi kan diskutera om ni tycker annorlunda. För att då måste ju vi i samhället förhålla oss till det här. Vad innebär det för teknikutveckling och för jobb bland annat? Stiftelsens ändamål. Och det här är ju då en portalparagraf. Det är ristat i sten. Det är ingenting som går att förhandla om. Vi måste leverera på det här. Stödja forskning inom naturvetenskap, teknik och medicin. Det innebär att vi kan inte stödja forskning inom andra områden. Det här ska leda till utveckling av starka forskningsmiljöer. Och att syftet är att stärka Sveriges framtida konkurrenskraft. Här finns en del diskussionsutrymme. Är det här om 5 år eller om 10 år? Men rimligen ska det vara mätbart. Det landar där under projekttiden, men kanske 5-10 år efter avslutat projekt. Vi är den största offentliga forskningsstiftelsen. Och vi är en oberoende. Det finns ju också Wallenbergstiftelsen. Det är en privat stiftelse som har mer pengar än oss. Vi har hyfsad beviljandegrad. Så det här kan vara intressant om man vill lägga ner sin tid med att söka pengar hos stiftelsen. 20%. Och det är lika mellan könen. Vi kom till då 94. Och ni kommer ihåg debaclet om löntagarfonderna. När de upplöstes. Och det var ju väldigt mycket diskussion. Vad gör vi med de här pengarna? Ja, vi delar tillbaka dem till företagen. Ja, men de företagen finns kanske inte längre. Vi ger det till löntagarna. Nej, det blir massa inflation. Vi lägger det i pensionsstiftelser. Och det var Socialdemokraternas rätt fiffiga idé då. Alltså, de var klar. De var ute tidigt. Nej, det ville ju inte borgarna. Då skulle man snarare ha kvar det i staten. Och då skulle det gå ut i allmänna utbetalningar. Och då hittade man en kompromiss. Vi lägger det i forskningsstiftelser. Och då blev det SSF. Och det blev kunskap och kompetens. Och det blev miljöstrategiska MISTRA. Och det blev några till Östersjö och någon till. Vi fick då som den största stiftelsen 6 miljarder. Det här kapitalet har förvaltats klokt och väl, så att vi har kunnat betala ut 12 miljarder i bidrag över de här 20 åren och har ett kapital kvar på 11 miljarder. Och det är placerat på, som jag sa, på ett klokt sätt, kanske hälften i aktier, det mesta av det är svenska papper som det är idag och övrigt i räntor, en del private equity och en del fastigheter. Så pengarna arbetar egentligen på två, de arbetar 2 gånger, dels i Sverige som kapital
investerat och sen som forskningspengar. Där vår bedömning är att en krona investerad i forskning förräntar sig bättre än samma krona på banken. Ja, det är ju uppenbart. Men i jämförelse med andra placeringsformer. De områden som är prioriterade för oss är livsvetenskaper, och det här är då medicinsk teknik ingår och bioteknik. Vi har materialvetenskapen, teknologier, men också produktionsteknik. Och sen så ICT, eller information- och kommunikationsteknik. Och där inkluderar big data. Vi har haft en nyligen satsning på beräkningsvetenskap och tillämpad matematik som går väldigt starkt. Och det vi sorterar på när vi får ansökningar eller skriver våra utlysningar är att vi söker excellens och relevans. De två tillsammans. Men vi vill se ett ledarskap hos de forskare som söker våra pengar. De ska arbeta för att säga mångvetenskapligt. Vi ser gärna unga forskare som utvecklas. Jämställdhet, internationellt samarbete och framförallt också, men lätt att förglömma, så det värdefulla är mobilitet mellan sektorer. Alltså mobilitet internationellt eller mobilitet mellan en forskargrupp och en klinik. Eller från ett företag, dess utvecklingsavdelning, in till akademin. Så att personer rör sig över sektorerna har vi stödformer för. Det svenska forskningssystemet bygger ju som det är idag mycket på Vetenskapsrådet och på Vinnova. Det här är näringsdepartementets baby och det här är utbildningsdepartementet. Ibland pratar de med varandra, ibland inte alltid. Ibland skriver man debattartiklar från ett departement och hoppas att det andras råd ska arbeta som de vill. Vi såg det senaste Ny Teknik, den som kom i onsdagsnumret. Och då finns ju vi här någonstans i mitten. Och vi är då en oberoende offentlig forskningsfinansiär. Andra länder har ordnat det så att det finns ett SSF som heter någonting annat, som i Danmark. Det heter Grundforskningsfonden. Men Sverige valde då att lägga det här i stiftelser. Så att departementen tar inte så mycket ansvar för strategisk forskning. Det har SSF att uppfylla. Möjligen så kan man se att VR går mer åt grundforskning och Vinnova mer åt produktutveckling. Så det drar isär. Det finns en del spännkrafter eller spännande krafter i systemet. Vi fyller ett gap då som en strategisk finansiär. Och vi tar en tematisk roll med de här life science, ICT och material. Som man också kan se som möjliggörande teknologier. Teknikplattformar. Och sen uppmuntrar vi till samverkan mellan universitet och företag genom att vi styr med våra pengar. Bidragsformer, och det här är då en liten à la carte. Det är inte förenat och ryms på en sida. Vi har då rambidrag som är arbetshästen. 3-4 forskare går samman för att lösa ett problem med en forskningsansats. Och de forskarna kan vara från olika fakulteter, gärna mellan olika lärosäten, för att tillsammans kunna attackera frågeställningen på bästa sätt. Och de får rejält mycket pengar. De får 30 miljoner kronor som ska användas under 5 år. Så det är intressant att söka de pengarna. Vi har Ingvar Carlsson Award efter tidigare statsminister, vår andra ordförande i stiftelsen. Som vänder sig till hemvändande postdocs som ska bilda en grupp som ska slå ner bopålar, gärna på ett annat lärosäte än där de disputerade. För att igen då få fram rörlighet. Vi har framtidens forskningsledare, där de lite äldre men fortfarande unga och framförallt lovande forskarna som ska göra sig oberoende av sin professor och kunna verkligen stå på egna ben. De får 10-12 miljoner kronor för att bygga eget. Vi har mobiliteten där vi ger stöd för rörlighet, att man sitter 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 månader på andra sidan och sen kommer tillbaka till sin hemorganisation. Industridoktorand är en ny bidragsform sedan 2014. Vi egentligen tog över från Vetenskapsrådet när de dumt nog släppte den stödformen. Internationell, vi har infrastruktur för nyckelperson, de som då arbetar vid de här stora facilities, ESS eller MaxLab. Det visar sig svårt att ha personer som är initierade som att de ska ha sin finansiering och sin tjänst på lärosätet. Konstigt nog. Så mycket inom svenska universitetet så inriktar på att man ska bygga en forskargrupp, man ska söka externa pengar, man ska bli professor. Men man ska inte arbeta med att underhålla ett labb som faktiskt väldigt många fler behöver. Så där vill SSF då ge pengar till de nyckelpersonerna. Vi har internationella program och det stavas idag Sydkorea. Vi har tidigare haft Japan.
Vi har rätt många projekt, varav en del är från Linköping tillsammans med koreanska forskare. Vi har tre stycken områden som vi har varit stora på tidigare, men som nu är lite grann under nedmontering därför att det finns andra finansiärer. Så vi har finansiär på forskningskonsortier, forskarskolor var vi riktigt stora på för 10 år sedan och internationell rekrytering. Men här känner vi genom att det finns andra, och det är mycket vetenskapsrådet och regeringen då, så behöver inte vi vara där också, utan då rör vi oss vidare och hittar nya bidragsformer som passar vår tid. Vår budget ligger idag ungefär på 600 miljoner kronor i beslutsram. Vi tänker steppa upp den till 1 miljard för att göra skillnad. Så att från 2018 så kommer beslutsramen vara 1 miljard. Det vi ser är en omställningstakt som ökar i samhället. Stora positionsförskjutningar mellan aktörer. Det finns en ökande internationell konkurrens, och vi hör mest talas om den när det gäller forskning. Och vi störs ju då av att svenska företag fortsätter att investera mycket i forskning och utveckling, men mindre i Sverige. Då lägger de att de shoppar runt och hittar de bästa forskargrupperna i världen. Det innebär att de har gått förbi svenska grupper som då inte, som det, i deras bedömning då, de hävdar sig inte. Så där har ju Sverige då någonting att jobba för att formera och visa upp forskning och forskargrupper som förslår när de internationella företagen har att välja, kan välja. Men det som händer och kanske är mer oroande för basverksamheten på svenska universitet är att också konkurrensen runt våra begåvade studenter ökar. Och för att vi ska kunna ha kvar och fylla plats med studenter i Sverige så måste vi faktiskt hävda oss mot utländska lärosäten. Helene Dannetun är ju mycket medveten om det här, och det märks i den politik som LiU driver vad jag kan förstå. Det är fler forskare och det är långt mycket mer pengar i det svenska systemet än någonsin. Kanske över 20 års tid så har det här trappats upp antalet forskare, och det går i takt med antalet pengar. 34 000 forskare. Universiteten har 60 000 anställda. Det är den största arbetsgivaren, offentliga arbetsgivaren. Vi har ju sett hur försvaret har monterats ner mycket påtagligt. Men samtidigt har det varit en process när universitetsvärlden har byggts upp av då goda politiska argument. Men det finns, poängen är att det finns riktigt mycket pengar i systemet, riktigt många forskare. Och det finns en lika stor frustration att pengarna inte räcker. Men nu kommer frustrationen från en numerär som också märks, tror jag, i valmannakåren, alltså som röster. Så politikerna kommer att behöva förhålla sig till detta. Det blir en politisk kraft, och när då en sektor vill göda sig själv så får man väl vara lite orolig. Och då talas det om att universiteten behöver höjda basanslag. Ja, det behöver man ha för att kunna stödja, betala och ha tjänster för den här numerären. Och var ska de pengarna tas ifrån? Så man ska ju alltid följa pengarna. Om någon vill ge mer pengar så kan de pengarna behöva tas någonstans ifrån. Och det blir nog intressant att se i höst hur regeringen tänker ta de pengarna. En tanke som finns är möjligen att ta det från forskningsråden. Och vad innebär att man minskar utdelningarna från Vetenskapsrådet och Vinnova? Ja, det innebär att man har mindre kvalitetskontroll och kanske konkurrensutsatthet. Och då kommer lärosätena, som de ju vill då, ha mer pengar att röra sig med själva. Det här ska man nog fundera lite över. Också om man arbetar för ett företag. Var är pengarna, vad gör de bäst nytta? Och hur prioriterar de bäst? Vad stiftelsen kan göra med sina rätt så begränsade resurser. Vi står för ungefär för 2% av den offentliga forskningsfinansieringen i Sverige. Och det säger, när jag talar om 600 miljoner ut per år och det är 2%, så förstår ni vilka jättemängder pengar, 34 miljarder som då ligger, som staten lägger på forskning. Så hur ska vi accelerera forskningens genomslag och nyttiggörande när det är en frustration över att vi satsar jättemycket pengar på life science, men de företagen lämnar Sverige och det är jättejobbigt att starta företag. Så det verkar inte som att de pengarna riktigt kommer i omsättning i form av näringsverksamhet. Här har vi, tror jag, Sverige sin stora möjlighet, men också stora utmaning. För att accelerera tillämpningen av forskning så har man ju då Science 2.0, också stavad Open Access, och det kommer att heta Open Data, så att alla resultat som tas fram ska göras tillgängliga för alla och en var. Så att man skulle i princip kunna sitta hemma vid sin dator och ha tillgång till råmaterial, dra egna slutsatser. Och det här kommer ju skapa nya insikter. Vi har det som heter Universitet 3.0, och då kanske Bologna var sedan 1000 år tillbaka 1.0, Humboldt-tanken
2.0 och nu är vi uppe på 3. Där då, det är tredje uppgiften då som vi nu börjar ta på allvar. Och där vi också vässar med innovationskontor och holdingbolag som nu går bra i kugg. Det var väl kanske lite skakigare för 10 år sedan, men nu verkar det här sätta sig och hitta sina former på flera svenska lärosäten. Och för att industrin ska vara bättre så kallar de det 4.0 och framförallt det tyska exemplet. Där man då ser hur robotar, sensorer och maskiner kopplas ihop. Och att det här sen kan ge självorganiserade fabriker som till och med kan jobba med kortare kundanpassade serier. Trendspaningen då, och det var här som stod i Ny Teknik i onsdagsnumret. För då skriver då näringsminister med sin myndighets generaldirektör, chef då för Innova, Charlotte Brogren, och sen så forskningschef för 4 ledande svenska industrier, att Sverige ska leda den digitala revolutionen och det måste göra satsningar. Då tänker jag så här politiskt, om ministern vill det så drar han om det, ger en instruktion till sin generaldirektör. Så blir det så. Varför skriva en debattartikel om det här? Och då frågar man, vem skriver de för? Är det för oss läsare eller är det kanske för ett annat departement i regeringen, utbildningsdepartementet? Det här tror jag blir intressant att följa, vad det blir för repliker på det här debattinlägget. Sen har väl då möjligen Ny Teknik då valt den här illustrationen då med självkörande fordon och självkörande lastbil. Där tydligen fronten ska lysa i olika färger, en idé så att man ska se, sitter det en person i eller inte? Eller är det en förare i eller inte? Automatisering innebär ju att man i det här fallet då har tagit bort en chaufför. Ett jobb är borta. Vi hade i Almedalen förra året då ett seminarium tillsammans med Andrew McAfee från MIT som har gjort en bedömning och räknat på vad är omsättningstakten på jobb och hur, då är kriteriet då att om det finns en omställning vid ett företag, man ska byta teknik, kan man då ersätta den med automatisering med en dator, digitalisering, så lär man nog göra det av ekonomiska skäl. Man kommer nog inte att säga upp någon, men vid en omställning så kommer den händelsen att ske. Och då kommer 50% av jobben över 20 år att vara borta. Sen kommer det säkert att tillföras en del jobb. Men omsättningen av jobb kommer att gå upp. Och det innebär att vi säkert i det här rummet och flera, framförallt yngre, kommer att se en framtid där de behöver byta yrke lite oftare och säkert ha större IT-innehåll, inklusive i sjukvården. Nu ska vi se. Där skrev vi om idén debatt och den här utredningen då, den från den amerikanska, den är översatt till svenska förhållanden av Stefan Fölster på Reforminstitutet. Vi kommer i Almedalen nu i sommar att ha i stora Visbystrand kongress 1000 personer uppföljare. Den studien som talar om vilka nya jobb kommer i automatiseringens bogsvall. Och det visar sig att de flesta jobben kommer att kunna omsättas och ersättas. Men det blir just nya jobb. Och vad gör då stiftelsen? Jo, vi ser ju de här händelserna. Och då gäller det att vara på toppen av den här surfande, man ska surfa på toppen av vågen så att man inte slås ner när den här bryter. Och då behöver vi faktiskt investera och elda på brasan ännu mer. Vi satsar redan stort på ICT och produktionsteknik. Vi ser gärna att man kan utveckla och bevara små företag, framförallt inom IT-området. Och här kanske det behövs fler former av politik, inklusive näringspolitik, som gör det attraktivt och intressant att fortsätta ha sin verksamhet i Sverige. Eller om det gäller life science, kanske gör det svårare att avveckla och sälja ut. Man behöver nog vässa instrumenten. Sen finns det då en hel del med data som ska hanteras. Och det här är uppe i Zeta och snart är man uppe 1000 gånger till i Jotta. Och sen så tar då de här S-enheterna slut. Så mycket data hanteras och genereras. Så man börjar tala om då whatever data problems. De blir jättestora. Och då har vi då en utlysning på gång. Den är öppen nu sedan någon vecka tillbaka och öppen fram i september. Där man kan söka in vad vi kallar smarta system. Det lär bli 10 stycken megaprojekt som ska löpa under 5 år. Och katalogen här som man kan söka inom är Cyberphysical, Integrated Systems of Systems, automatisering, autonoma system och artificiell intelligens kopplat till informationssystem och kanske robotar eller hjärnforskning om man är på en klinik.
Och det här gör vi då som ett steg, och jag är övertygad om att fler svenska finansiärer kommer att göra investeringar åt det här hållet. Så att Sverige kommer då så ganska starkt forskningsfinansieringsmässigt inom digitalisering och automatisering. Vi har också en utlysning som är stängd, men vi håller på att granska ansökningarna nu, som vänder sig till tillverkningsteknik och framförallt generiska verktyg som gör att man kan få en generellt applicerbar tillverkningsteknik. Och framförallt så är vi intresserade av disruptive technologies. Det skulle kunna vara 3D-printing. Hur omsätter man det i en tillverkningslogik i Sverige? Vi är bekymrade över att det vid svenska högskolor finns ett antal enheter inom produktionsteknik som för en ganska tuff tillvaro. De har typiskt ganska dyra labb, och då säger rektorn, det här måste jag hyra för. Ja, men då stänger vi labbet. Okej. Men jag tycker inte att det är okej. Lärosätena ska ju upprätthålla de här disciplinära och kunskaperna, och då behövs det ju också kostnader för bemanning och för lokaler. Och det behövs också en återväxt, att det ska vara attraktivt att vara doktorand och att göra sin karriär och bli professor. Så vi vänder oss också, en tanke med utlysningen, det är att kunna nå kanske 6-7 svenska universitet så att de kan ha kvar sina produktionstekniska verksamheter. Men de ska då länkas i företag för att lösa företagslogiska problem. Och då ligger vi på technology readiness levels 2-4, men vi kan tänka oss 1 för upptäckten och 5 för att föra det till verifiering. Det här är också någonting som flera, inklusive teknikföretagen och Åke Svensson, känner ni, är mycket måna om. Och man arbetar då mycket inom den svenska innovationsagendan tillsammans med Vinnova. Men vi stöttar då på med projekt som ligger lite grann vetenskapligt uppströms emot vad Vinnova gör. För att vi vill underhålla de här inomdisciplinära verksamheterna vid svenska lärosäten, som vi tror är en kritisk faktor. Annars blir det ju djupt ironiskt om man ska ha tillämpning, men det finns ingen grundforskning på området i Sverige. Sen håller vi på med industridoktorander, och det här är intressant. Det är en liten episod ur verkligheten. De meddelar Vetenskapsrådet efter ett styrelsemöte i november 2013 att de ska inte längre erbjuda industridoktorandprojekt. Det här är en information som jag har anledning att leta efter och ha antenner ute för, så jag fångade upp det ganska fort. Det jag tror jag märktes mest av efter den här famösa, får jag säga, VR-beslutet, det var att tidskriftsstöden skulle dras in i Sverige. Det här skrevs i debattartiklar om, det blev en storm. Jag tror att ni märkte, ni har hört talas om tidskriftsstödet. Ja. Och det fick ju till följd då att, ja, men då gjorde Vetenskapsrådet lite grann mitt åt för det politiska trycket. Men industridoktoranderna var borta. Och varför då? Ja, de var inte konkurrenskraftiga. Nej, mot vilken måttstock? Ja, grundforskning. Ja, men meningen var ju teknikvetenskap. VR, vet ni, de ärvde ju teknikvetenskapsrådet. En sammanslagning av naturvetenskapliga forskningsrådet. Så det gick ju upp i VR. Men om VR säger att nej, det är inte så intressant längre, då förskjuter de sig, det var min tes då, mer mot det grundvetenskapliga. Så vad gör Sverige då? Ja, då skriver ju teknikföretagen och säger att det här är skrutt. Och sen ställs det en fråga i riksdagen av Thomas Strand, Jönköpingsbänken, socialdemokrat, till den då folkpartistiska utbildningsministern. Vad avser ministern göra nu när VR drar in? Och ministern kan ju inte svara på det, för det vore ju ministerstyre. Och då ringer vi till utbildningsvärlden och säger att vi har en lösning. Och det kom ju upp i interpellationsdebatten. Nu har Thomas Strand, som satt i utbildningsutskottet, han är kvar där, men han sitter nu som ordförande i RIFO, alltså riksdagsledamöter som intresserar sig för forskning. Tidigare var Yvonne Andersson, lokal förmåga, KD, ordförande i RIFO. Så det är en person som förstår vad det handlar om. Och det syftar ju till att öka kunskapsutbyte mellan akademi och industri. Det faller ju helt inom vår domän då, SSFs. Så att på en månad så har vi fattat beslut, och sen på våren efter så kom utlysningen, och det har funkat jättebra. Vi har fler ansökningar än vad VR hade, det bättre kvalitet, och vi ger faktiskt lite mer pengar för vi tycker att det behövs. Och teknikföretagen applåderar, och nu är det igång då. Så 30 miljoner avsätter vi. VR hade en budget på 23 miljoner. Det kanske var det kom an på. Intresset är lågt när inte pengarna räcker. Vi har då en liten à la carte här med de utlysningar som är öppna nu. Det är industridoktorand,
stänger 2 september. Och vi vänder oss även till mindre företag för att vi tillåter att en del av det här bidraget på 2,5 miljoner kan användas till den här doktorandens lön. Doktoranden ska ju vara anställd av företaget och inskriven på lärosäte i forskarutbildning. Men man kan ta lite av pengarna till lönen, så det är inte så jobbigt för mindre företag. Vi sänker tröskeln. Sen har vi strategisk mobilitet, stänger 10 september, när vi har verkligen uppmuntrat till. Om ni känner någon som går och klura på att det vore intressant att prya lite eller testa lite eller se och föra hem och återföra kunskap. Ungefär hälften söker från akademi till industrin och får pengar, ungefär hälften i andra riktningen. Och det är också öppet för utbyte med klinik. Vi har rambidrag på smarta system och vi har också ett rambidrag öppet för materialvetenskap, speciellt inriktat till framställningsprocesser. Och vi tittar på material som metaller, keramer, polymerer, kan vara cement, det kan vara glas, halvledare. Stänger också i september. Och sen kommer den här nästa stora utlysning för framtidens forskningsledare till individstöd, kommer i höst. Vi kommer att ha ett rambidrag på big data i höst, vinter och något life science under våren 2016. Och så här går det runt ungefär. De här kommer då att rotera. Det är ungefär vår aktivitetsomfång. Jag har några bilder kvar. Väga framåt. Det är ju då, jag slår in öppna dörrar när jag säger att vi behöver fler idéer som förs från forskning till produkter och tjänster. Men hur ska det ske? Och där måste ju flera parter jobba tillsammans, och det är ju väsentligt då att forskaren talar med projektledaren om det är ett företag. Men att forskaren också har sin rektor med sig på båten, på tåget. Och att rektor talar kanske med vd på företaget, så att man bygger de här nätverken så att det är lite mer robust. Ofta inom företagen så omsätts ju projektledarna lite snabbare, för de gör karriär både vertikalt och horisontellt. Och då står doktoranden där, eller forskaren, och vet inte vem ska jag prata med. Det var ihåligt, inte förankrat på företaget. Så att få de här nätverken att gå vertikalt också, och få med också rektorerna, att det är en strategisk faktor att universitetsgrupperna jobbar med företag. Överbrygga innovationsklyftan. Vi behöver stärka ledare för forskning, och att de här forskarna gärna ska bygga ekosystem, att de ska vända sig utåt, föra ut sina kunskaper. Sen finns det kanske en uppfattning att forskarna inte är tillräckligt lyhörda för, jag ska säga, allt spännande som industrin ju har. Allt initierat och högoktaniga problem som borde inspirera till forskning. Men också en förståelse för, det kanske här det kommer an på, alltså vilka behov eller villkor finns i företagsamheten, att man bör resonera om det här. Sen skulle jag kanske är den första att föra in då, om man tittar på andra sidan, om man är på universitetssidan och tittar på industrin, så ska väl också industrin vässa sin kompetens. Alltså hur beställer man forskning, hur resonerar man, så att det inte läggs frustration på frustration. Det finns ju ingen som lyssnar på oss. Ja, men då får man kommunicera på ett annat sätt. Och sen när resultaten finns, så är det djupt ironiskt om de inte faller på plats. Så att den här mottagarkapaciteten bör man väl också tänka på. Och som sagt, rörligheten lär ju hjälpa på förståelsen över de här tre. Och sen att låta industriella möjligheter inspirera till forskning. Och jag vill slå ett slag då för grand possibilities, när retoriken i samhället så mycket talar om grand challenges. Det finns ett djupt problematiskt investerat i en sån här utmaning. Men se till möjligheter och kanske satsa extra mycket pengar där det kan ge en snabb hävstångseffekt. Så med det så vill jag tacka och gärna ha en diskussion om ämnet för dagen. Tack så mycket. Kanske, nu hörs jag. Oerhört inspirerande, Lars. Särskilt i början. Jag är ju kemist i grunden, så då hängde jag verkligen med där. Jag gillar kemiska när man pratar sådant. Och sedan nu på slutet, så oerhört inspirerande. Det har dukat upp ett helt à la carte-bord, som du sa, med väldigt många olika möjligheter och ingångar på olika sätt. Och du sa också, ställde själv den frågan som jag funderade på, och det är ju, hur går vi vidare? Vad är dina synpunkter och tankar kring hur vi som en
universitetsnära företagsmiljö kan hjälpa till att stimulera till ett ökat möte mellan forskningen och industrin? Alltså, det behövs ju nätverk och ekosystem, och för att vi ser ju en del begränsningar i nuvarande situationen. Det behövs ju medierer, och det behövs inspiratörer, och det behövs bärare, och det behövs säkert ett kitt i det här. Och där tror jag på en mångfald. Det behövs flera aktörer, och det är speciellt intressant vad ni gör och vad innovationskontor gör, och att man arbetar lite olika mellan svenska lärosäten. Så att där tror jag det finns en möjlighet också för forskargrupper att se mellan lärosäten och ta kontakt med andras innovationskontor för att se vem har bäst kompetens på mitt område. För att om Linköpings universitet, för att ta det som exempel, skulle bygga upp ett innovationskontor som har kompetens överallt där det finns starka forskningsgrupper och forskningsverksamheter, då skulle ju den här behöva svälla kanske till 50 personer, om man behöver expertis. Skulle man då till och med ta personer från forskargrupperna, så skulle forskarna göra en exit, och då försvinner ju, lite ironiskt, så försvinner ju själva generatorn av forskningsidéer. Så att jag tror inte att man ska bygga för stora. Men det är bra att det finns ett nätverk, och det finns en kontaktspridning då över Sverige. Den döende tekniken. Det som jag tänker på det här sammanhanget är ju, som säkerligen några av er vet, som vi gör tillsammans med universitetet och innovationskontoret Lia Holding här. Det är att vi har just de här Society Questen, där företagen får komma in med frågor. Där universitetet plockar fram de forskare som kan vara intressanta och stimulerar till ett arbete där. Vi jobbar ju också till exempel med helt andra möjligheter, som East Sweden Hack. Som då är en innovations- och programmeringstävling där både företag och universitet och olika aktörer är med och stimulerar till nya idéer och nya samarbetsformer. För er som är intresserade av hacket så är det 4-6 september i höst. Och vi håller på med olika typer av förevenemang just nu. Titta gärna på hemsidan. Men nog från min sida, det finns ju frågor bland er i publiken också. Upp med händerna och ställ frågorna nu. Sture. Jag tror inte att du nämnde Industriforskningsinstituten. Ja. Det är Vinnova och kanske KK-stiftelsen som i första hand använder eller påverkar. Så jag undrar, hur är din och stiftelsens inställning till instituten? Jag tycker de är väldigt duktiga. En progressiv kraft, fantastisk utveckling, professionalisering från ett kanske krisartat tillstånd för 10 år sedan till någonting som är en svensk konkurrensfördel. Vi på stiftelsen är djupt imponerade, och vi skulle gärna se att vi kan länka fler institut till våra program, men också se instituten som en del i de projekt där vi talar universitetsgrupp och ett företag. Och då har vi bland annat med den här utlysningen, så har vi öppnat upp då för att ansökan kan komma ifrån ett institut, och det finns ett par sådana ansökningar med. Nu ska vi se var det landar i utvärderingen. Det kommer beslut senare i höst. Men där har vi medvetet sett och valt att skriva så att instituten har en aktiv roll. Vi har en del andra projektformer där institut deltar. Om vi skulle tänka oss industri eller institutdoktorander, så tycker jag själv att det skulle vara en strategisk faktor. Om det ryms i hela vår portfölj, det har jag inte svaret på. Vi är lite grann överväldigade själva av att tagit industridoktoranderna. Det var inte på vår karta. Och jag skulle också säga det, vad gör man som forskningsfinansiär? Och man vill ju hitta sina roller kanske i ett samhällskontrakt. Åtminstone vi pratar ganska mycket med varandra. Men vi är en sak vi tänker på, att vi får vara aktsamma och noggranna så vi inte går in och tar statens uppgifter i systemet. Om vi skulle börja substituera för staten,
så går man egentligen långt ut på en gren som man inte vet om den håller. Staten har ju i det här sammanhanget oändliga resurser. Det är ju bara en politisk prioriteringsfråga hur mycket man lägger på forskning. Och om den forskningen läggs på institut eller inte. Men vi som stiftelse har ju påtagligt begränsade resurser. Och det jag inte har sagt är att med den här förbränningstakten och en tänkt avkastning på 3%, vilket är det krav vi har på oss själva, våra kapitalförvaltare, då kommer ju våra pengar att ta slut 2030 och vi kommer att ha sista utdelningen 2025. Om det är djupt oroande i ett samhällsperspektiv ska inte jag svara på, men vi ser till att vi gör nytta för våra pengar nu. Men vi kan inte ta ett åtagande reformmässigt som sträcker sig särskilt långt fram i tiden, mer än 5-10 år. Och då är det tillbaka till att om det här är väsentligt som vi nog är överens om, då bör nog staten ta ett sådant ansvar och visa det. Sen kan vi som finansiär och andra stiftelser gå in och göra tilläggssatsningar eller hävstångssatsningar, men själva grundinvesteringen ska vi inte stå för. Vi kan inte stå för grundinvesteringen på infrastrukturer heller egentligen, utan vi går in på nyckelpersoner, det är ett exempel. Men vi tittar på institutdoktorander, det finns med på den här beredningskartan av scenarios vi har. Det gör vi. Och så har vi en fråga där. Vi har inget riktat, men generellt kan jag säga att när vi skriver våra utlysningar och instruktioner för de som ska söka, så finns det med ett väsentligt avsnitt där de som söker ska styrka och beskriva hur man ser den strategiska relevansen och vilket genomslag kan forskningen få. Och det innebär ju, om det är 20% beviljandegrad så har 80% fallit bort. Och det är inte så att de faller bort för att det är dålig forskning. Det är egentligen intressant också. Nästan inga forskningsprojekt står för dålig forskning. Sen kan man ha diskussioner om det är medioker forskning och att det inte hjälper impact factors och universitetens ranking. Och där kanske Sverige har ett problem att det är en ganska stor massa forskare som inte är som inte är excellenta. Men när vi ser så har vi alltså mycket goda och excellenta forskningsprojekt. Det som det egentligen selekteras på, det är de som kan visa eller inte visa relevans. Och då är ju de miljöer som har sådana samarbeten kloka om de formulerar att jo, men vi har med det här företaget, och det kan vara ett litet företag för då blir det påtagligt samarbete. De ser det här problemet, de ser den här lösningen, kan det gå i kugg med vår forskning så kommer det hända saker. Där ger ju vi då en öppning som kanske inte andra finansiärer. VR har ju inte alls så. Det finns ju ingen relevanskriterier. Det ska ju vara blue sky och det ska vara nyfikenhetsdrivet. Det är till och med suspekt om det finns en tillämpning. Vilket då industridoktorand Fadesen visade. Jag har ju pratat med Sven Stafström så att det är inget kurr mellan oss. Men styrelsen på VR, och jag tror att Mille Milnert var också illa besvärad, ville någonting annat. Vad skulle jag mer säga? Så vi har också en del aktiviteter. Vi ordnar workshops, seminarier där vi bjuder in företag. Och vi har sändlistor också till branschinstitut och som då når små företag när det handlar om att göra reklam för strategisk mobilitet och industridoktorand. Och det kommer två sådana event någonstans nu i juni då fler företag kan komma och lyssna på oss hur vi ser på det. Sen har vi, det finns en faktor till där jag tror att vi är en nyttig finansiär eller en hjälpsam finansiär. Vi kräver inte medfinansiering. Så att de projekt som får våra pengar ska gärna växelverka med företag, men det måste inte upp pengar på bordet.
Det kräver ju ofta Vinnova och det kan EU kräva. Men vi vill inte lägga det lasset till. För att någonstans de här medfinansieringspengarna börjar bli som bitcoins. Alltså det är en bristvaluta. De handlas i överkurs. Jag måste kunna lägga upp pengar för att kunna söka och få. Och sen så är det någonstans samma pengar som far runt. Men vi vill inte elda på den inflationsbrasan. Alltså, då kan man säga att vi har inte sänkt, vi har bara ingen tröskel där. Ja, mycket spännande ord här. Finns det någon mer fråga? Lars, du är kvar en liten stund till här naturligtvis. Jag kör lite illustrationer i bakgrunden. Saker jag inte har pratat om men som är ja, och jag blir intressant. Jättenyfiken här. Jag vill nästan vända mig. Ja. Men vi tackar av dig nu. Och Sverige har ju fantastisk position i innovationsvärlden. Du får nu en bok från mig som talar om hur Linköping fick sin position. För den är ju lite speciell i Sverige också. Boken heter Mitt i tekniken. Tack så mycket Lars för att äntligen kom hit. Tack så jättemycket. Stora applåd. Tack. Vad skoj. Ja, tack ska ni ha. Tack allihopa. Och varje fredag i stort sett så är det alltid frukost här. Och ibland så är det extra spännande frukost här som idag med Lars Hultman. Tack för att ni kom och hjärtligt välkomna igen.